Hur är det att fylla 40 då? Det är ju en milstolpe i livet i alla fall. Ja. Ja, det är väl en siffra. Men en siffra som, jag vet inte, ja, det är ju lite mitt i livet. Och jag tycker det har gått väldigt fort. Så jag ser det väl lite som en möjlighet till att stanna upp och reflektera lite. Jag kan inte riktigt identifiera mig med att jag är 40.